fan är det här för något? Är det inte det? Är det inte någon sorts undergångar till det? Nej, det finns ju inne i själva anläggningen. Det ser väl liknande ut? Ja. Titta Camilla, oj vad lång du är. Det är alltid kul att få omgivningen när man står och tittar på såna här unika saker. Ja, jag kan säga att vi såg forerna.